Hej hej och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Idag så ska jag prata lite om mina serier som pågår nu på kanalen. Och min nya serie också som kom upp igår. Så vi kan ju starta direkt. Den första serien jag vill prata om är vloggar. Den serien... Alltså nu så kommer den inte upp så mycket. Det är mest när jag har lov som det kommer upp många vloggar. Men nu när det är virus så får inte jag åka till min mormor. Som ni vet, jag och min moster brukar ju filma lite tunnelbanevideos och sånt. Det var roligt alltså. Och det är de videorna ni verkar uppskatta mest, de där tunnelbanetåg-videorna. För en har jag, när vi var i Danderyds sjukhus så hade jag 135 visningar runt så, ja. Men vloggar kommer inte pågå så mycket nu. Jag försöker lägga upp så många jag kan. Jag har gjort 20 videos som vloggar tror jag. För jag har skapat en massa såna här spellistor som jag sorterar. Som ni kan gå in och, om ni bara vill se på mina vloggar typ, då kan ni gå in på den spellistan. Så det ska bli enklare för er också. Storytimes som jag gör nu. Oj, det glömdes. Att jag gör en storytime nu. Det här är storytime nummer 11. Del 11, eller nummer 11, eller vad fan man säger. Storytimes... Ska jag försöka lägga upp flera. Det var länge sedan jag lade upp en storytime förut. Och kanske en månad sedan. Och nu när jag gör storytimes. Då kommer jag göra såna här storytimes. Ni vet att jag brukar ställa mobilen här på liksom. Och sen ser ni mig här. Men nej. Nu har jag ett stativ och en selfiepinne. Så nu kan ni kolla på mig så här istället. Ni får kommentera vilket som blir bäst. Förut eller vad jag har nu. Jag tycker i alla fall nu för att det är bättre kvalitet. I alla fall, då går vi vidare till... vad ska vi ta nu? Gaming. De videosarna har jag rätt mycket nu. Alltså jag har tillgång till det väldigt mycket nu. Det är därför jag gör så många videos. Ni vet mina Bus Simulator-videos. De sprutar ut nu typ. På min kanal. Och ni verkar gilla den. Det var någon som skrev något på engelska till mig. På den där nummer 12. Och frågade om vi kan bli vänner. Han bara, awesome video. Can we be friends on YouTube? Och jag bara, no. Jag sa, thanks but we can be friends. Så skrev jag tillbaks. För jag kan inte, alltså han skrev på engelska också. Jag kan inte bli... Vem är honom liksom? Ja, skitsamma. Gaming kommer upp rätt mycket och jag vet att jag bara filmar bussvideos. Om ni vill se mig i Minecraft så kan ni skriva det i kommentarerna. Och lägga en tumme upp på den här videon. Om ni vill att jag ska spela lite mer Minecraft. Eller om det blir... Eller om ni gillar det. Skriv i kommentarerna jättegärna om ni vill se mer Minecraft. Så jag vet vad jag ska göra. Annars vet jag inte vad ni vill liksom. Men... Oskar testar videosarna. De har jag inte gjort så många av. Men jag försöker lägga upp så många som jag kan. Och den förra videon gjorde jag ju... Vad var det? Just det, jag testade Choco Cheese. Den nya ostbågen från OLV. Men de kommer inte komma upp så himla mycket tror jag. För jag vet inte vad jag ska testa liksom. Ja, så ni vet i alla fall hur jag ska sortera, alltså göra. Så de där videorna kommer inte komma så speciellt mycket. Kanske någon gång i månaden kommer de komma. Men i alla fall, då går vi över till min nya serie, Oskar lagar mat. Och igår så gjorde jag min första video på den serien och det var när jag och min pappa gjorde äppelpaj. Ett recept från ICA.
Och det blev så gott och vi hade med vaniljglass också. Åh, alltså, jag önskar att ni kunde smaka på det. Och, det var så himla gott alltså. So tasty. Jo, men de kommer komma också ganska mycket tror jag. De kommer komma lagom mycket. Kanske 3-4 gånger i månaden. Jag tror 3 gånger i månaden typ kommer de komma upp. Den serien är jag nöjd med. Och ni kan ju göra sådana apple pie för vi sa i den där videon receptet också, då kan ni göra det också. Eller så kan ni googla på recept Ica så hittar ni det. Sen söker ni på apple pie där, då hittar ni det. En enkel apple pie. Så det var min storytime och jag vet att den var jättekort, men det brukar de vara, sa Sara. De brukar vara rätt så korta mina storytimes så att ni har ingenting att bli besvikna för. Och ni vet ju till och med det, att de är rätt korta helt enkelt. Det var min storytime. Jag berättar lite om serier så ni vet vad jag kommer göra mest och ja. Ni får kommentera också vad ni tycker att jag ska göra, men det är inte många som kommenterar och jag önskar att det var flera, men ni gör inte det. Struntar i det. Så jag vet inte, så jag bara går efter det jag själv tycker. Så ja, för ni kommenterar inte så ni får skylla er själva. Så är det. Så vi hörs i nästa video. Hejdå! Tjabba!